Dorotea. När jag var, vad blir det? 19 år. Då tog jag exakt på den här dagen en lax på 14 kilo. Som idag fyllde 16 år. Exakt samma dag jag tog den stora laxen. Men vem vet, kanske en dag får den här lilla krabaten kanske dra upp sin drömfisk här, just här i Klarälven, i Forshaga.